Vi har då 10 ekipage bakom startbilen och de har nu cirka 100 meter kvar till start. Där bilen släppt fältet i V64 inledningen. Snabb ut nummer 7 Caddy Express som är på väg mot ledningen med 8 Brinovas jackpot på utsidan. 8 Brinovas jackpot tar över när vi har dem inne i den första kurvan följd av 7 Caddy Express. Sedan först i andra spår nummer 2 Tyson November. Fram som tredje på innerspår 9 See You Happy. Framåt som 2 i andra spår just nu 5 Oblio Rab. På väg upp till första 500 med nummer 8 Brinovas jackpot i ledningen halvvarvet på 11,1. Fram utvändigt ledaren 2 Tyson November som fortsätter i andra spår och nu har grepp när vi har knappa varvet kvar. Som trea följer 7 Caddy Express, som 4 nummer 9 See You Happy finns på innerspår i andra spår. Sedan nummer 5 Oblio Rab. Då tar nummer 2 Tyson November över när vi strax går ut på den sista bortre följd av 8 Brinovas jackpot. Kort lucka till tredje hästen 7 Caddy Express ut i andra spår. Där nummer 9 See You Happy som är på väg framåt via tredje spår avancerar 10 punk. Har med sig från kö nummer 11 Polo. Varvet efter 13,3. Med nummer 2 Tyson November i ledningen. 9 See You Happy snett utvändigt. 8 Brinovas jackpot i rygg på ledaren. Framåt via tredje spår 11 Polo. Som är framme som trea. Med där bakom också 10 punkt från kön. Försöker nu också nummer 12 Turbo Express. Strax ska det avgöras. Klockan ringer för V64:s första avdelning. Med nummer 2 Tyson November i ledningen. Nummer 2 Tyson November leder när vi har 200 meter kvar. Här kommer nummer 11 Polo mitt i banan och utmanar. Invändigt försöker de också. Det är 11 Polo som utmanar Tyson November. De är sida vid sida här kort för mål. Med grepp för nummer 2 Tyson November utvändigt 11 Polo. Stenort! Resultat lopp 3 V64 1.
Här var det stenhårt i mål, så hårt att det blir dött lopp mellan hästarna 2 Tyson November, Stefan Persson, och 11 Polo Kenneth Haugstad. Trea blev nummer 10 Punk Adrian Colgini. Ordningsföljd 2 dött lopp mellan 2 och 11, trea nummer 10. Tyson November är uppfödd av Mikael Schröer och Jürgen Fransen, ägd av firma Mau Racing, tränad och körd av Stefan Persson från Halmstad. Nummer 11 Polo är uppfödd av Prestera International AB Lund, ägd av Levå AB Lund, tränad av Jenny Andersson från Jägersro och körd av Kenneth Haugstad. Och vi hälsar båda segrarna välkomna fram till vinnarcirkeln för prisutdelning. Dött lopp blir ju när målkommaren och målnämnden inte kan skilja vilken av hästarna som vann. Det får vi i V64 avdelning 1. Det var nummer 2 Tyson November och nummer 11 Polo. Som det var så trångt om. Det var ju lite roligt sagt av grabben. Ja. Varför skulle Kenneth vara med på mållinjen? Ja, vad hände? Nej, men jag visste att han hade en häst i bra form. Det stod lite på tur och vi hade fått jäkligt tuff öppning. Jonnys häst blev lite het och han fick kämpa för att komma förbi den. Och, ja, jag tycker min häst gick jättebra och Kenneth också. Fortsätter han utvecklas, Tyson November? Ja, jag var jäkligt nöjd med honom, för att säga. Han håller ihop travet mycket bättre när han blir trött nu. Och nej, han kämpar ju sitt bästa, väldigt trevlig häst. Stort grattis. Tack. Tar vi en flygande intervju med Kenneth Haugstad. Nej, han kommer också upp i vinnarcirkeln. Och det är ju Polo som tränas av Jägersros Jenny Andersson. Som tar hem loppet ihop med Tyson November. Grattis. Tack så. Känner du att du vann? Nej, jag hade torskrossa. Det hade jag. Jag tyckte Stefan var före på hjulen och vi har lika vagnar, så jag trodde han vann. Berätta om vägen fram då. Nej, hon gjorde ett, jag kände på henne senast att hon var i kanonform. Då hoppade hon tyvärr till 50 meter och jag sa till Jenny, det är bara att hitta ett nytt lopp igen så vinner vi nästa gång. Och tyvärr fick hon spår 11 idag, 1600 meter. Och jag fick gå redan 800 kvar och hon gjorde grovjobbet, så det var en toppinsats. Om du får berätta om tränaren Jenny Andersson. Nej, jag har kört lite åt Jenny nu. Hon har börjat ny tränare, varit tränare i någon månader och hon är ju superseriös, så det är bara kul att få hjälpa hon till några vinster. Kan du vinna något mer lopp ikväll? Jag tyckte på förhand att Henke Diablo var kanske den bästa chansen och då står jag fast vid det. Härligt, grattis. Tack så. Kenneth Haugstad, Jenny Andersson, det är gänget bakom Polo som vinner.